Men då provar vi med Tuve Skånberg. Varsågod. Tack. Det är Tuve Skånberg. Hej, Martin Stensvett, ja. Ja. Jag håller på att försöka läsa mig in på Agenda 2030 och det här... Tyvärr, jag kan inte hjälpa dig med det. För att... Tack, hej. Vadå? Varför inte då? Ja, det var ju märkligt. 22 personer som inte går att få tag på eller som inte vill svara på frågor har beslutat att Sverige ska införa ett helt nytt samhällssystem som innefattar allt. Är det demokratiskt? Riksdagens ledamöter är folkvalda för att föra medborgarnas talan. Jag ringer för att fråga om ett beslut. Och jag ringer även alla riksdagsledamöter som röstat ja till Agenda 2030. Men först ringer jag regeringens Agenda 2030-samordnare Gabriel Wikström. Hej Martin, heter jag. Jag söker Gabriel Wilkinsson, eller vad heter han? Vänta. Wikström, Gabriel Wikström. Gabriel Wikström, ett ögonblick. Tack. Välkommen på Miljödepartementet här om Gabriel Wikström. Jag kopplar in dig till honom. Varsågod. Tack. Okej. Hej, Martin Stensvett, ja. Ja, hejsan. Jag håller på att kolla lite på Agenda 2030. Ja. Det är så att jag sitter egentligen i ett videomöte här. Jag trodde att det var de som inte Okej. strular lite med tekniken. Ja. Man kan ringa om en halvtimme då, eller? Jag har möten hela dagen, men om du vill så skulle du kunna få mejla mig på gabriel.wikström@regeringskansliet.se. Du har möten hela dagen? Ja. Imorgon har du också möten hela dagen då, eller kan jag prova att ringa då? Ja, alltså det är egentligen bättre om du mejlar, för att då kan jag då kan jag återkomma på det sättet sen. Tror jag. Ja, men jag får ringa imorgon. Det finns ingen lag som hindrar mig från det. Absolut inte. Du får jättegärna ringa imorgon, men det är nog säkrare om du mejlar så kan du lättare få svar. Ja, du kan inte svara i telefon då, eller? Hur funkar det? Ja, nu måste jag tillbaka till mitt möte här, men du får jättegärna mejla mig och du kan prova att ringa imorgon så får vi se om jag hinner svara. Ja, tack så mycket. Hej då. Tack, hej. Riksdagsinformation. Cecilia Doyle. Hej, Martin Stensvett, ja. Jag ringde er igår. Jag vet inte om det var det jag pratade med. Ja, nej det tror jag inte, men jag försöker hjälpa dig. Ja, men jag hade lite frågor om Agenda 2030 och som det var en omröstning i december i riksdagen förra året. Eller i år tror jag. I december i år. Förlåt. I förra året såklart. Förra året, ja. Då ska vi se. Men jag tror den heter 2020/21:FUI eller någonting sånt. Agenda 2030. Vi tittar, ska vi se här. Då ska vi titta på beslut. Ska vi se här. Ja, då hade ni jobbat snabbt i riksdagen om ni hade redan tagit decemberbeslut i år. Ja, men precis. Ja. Jag tror att det är Sveriges genomförande Agenda 2030 betänkande FIU28. Kan det kännas bekant? Ja, precis. Och det var beslut 17, några dagar innan julafton. 17 december ser jag här. Ja. Och då hade du frågor om det. Ja, till exempel hur det fungerar med majoritet och sådär. För när man kollar på det där, då är det bara 22 personer som har röstat för det. Då tittar vi på beslutet här. Då tittar vi på omröstningarna. Och då ser jag att det var 2 omröstningar. Då ser jag precis, då ska vi se omröstning i sakfråga.
Utskottets förslag mot reservation 1a. Just det, precis. Och då ser vi att det var många frånvarande. Då tänker du, vad beror det på? Jag bara undrar hur man kan få igenom ett beslut när det bara är 22 som röstar ja till det. För att som jag har förstått det så ska riksdagen vara en förlängning av folkets röst. Och det här uttalandet, all offentlig makt utgår från folket. Just det. Och då har vi ju under coronapandemin så gjorde gruppledarna tillsammans med talmannen, det kanske du känner till, att man minskade ledamöter på plats i kammaren. Man var tjänstgörande, alla 349 var tjänstgörande. Men man drog ner på antalet i kammaren. Så det är då därför du ser de här siffrorna. Är det riksdagssalen som kallas för kammaren? Ja, just det. Det är den stora salen. Ja. Det är lite kuriosa, men jag ringde faktiskt Länsstyrelsen och sa att de borde testa den här pandemilagen på större folksamling på riksdagen. Och hon handläggaren där, hon tyckte det lät jättebra, men juristerna sa sen att det inte gick att göra det. Men det var en annan sak. Så du menar att för att de begränsade, då äventyrade pandemilagen demokratin då i Sverige och grundlagen? Att all offentlig makt utgår från folket, eller? Vi kan titta på de uppgörelser som gjordes. Då ska vi se på det. Ska vi se. Vi tittar lite, ska vi se här. Alltså när jag tittar på de där siffrorna, då känns det ju som att de här omröstningarna, att de är överenskomna innan. Om det ska bli ja eller nej mellan de olika partierna. Men det är bara min bild av när jag ser på vilka som avstod och vilka som deltog och vilka som la ner sina röster. Om vi pratar rent allmänt hur ärenden bereds i riksdagen, vi pratar inte om det här ärendet utan rent allmänt, så är det ju så. Vi har till exempel en proposition som kommer från regeringen, då behandlas den alltid av ett utskott och det är ju där som partierna gör sina ställningstaganden kring den här propositionen och utarbetar ett utskottsbetänkande. Och där kan man då läsa vad majoriteten tycker men också vad de som inte håller med majoriteten tycker. Och utskotten ska ju spegla kammarens utseende, vara så att säga en mini-riksdag. Och då går sen betänkandet till kammaren för debatt och omröstning. Och i väldigt, väldigt många fall, de flesta fall, så hänger ju den majoritet med. Det som majoriteten i utskottet tyckte, behöver inte alltid vara så, men det som majoriteten i utskottet tyckte följer med till kammaren sedan. Jag förstår inte riktigt skillnaden mellan behandling och beredning. Ja, alltså, ja. För då är det ju så. Då ska vi se. Ska vi börja med, för det var ju så att riksdagsarbetet anpassades efter coronapandemin, så man gjorde förändringar i riksdagsarbetet. Okej, men för att när man såg på tv alla omröstningar, då var det ju, först så satt alla utan munskydd och bröt mot den här pandemilagens större folksamling. Och sen så började alla använda munskydd. Det är det som jag som privatperson har sett liksom av det. Men du menar att det begränsades? Det har inte jag hört något om. Nej, utan det var så att man gjorde förändringar i riksdagsarbetet. Talmannen tillsammans med partiernas gruppledare kom överens
om att det vid omröstningar skulle vara 55 ledamöter på plats. Alla ledamöter var tjänstgörande, men när det var en omröstning så skulle salen inte vara helt fylld på grund av pandemin. Så det var liksom begränsningar som gjordes. Det gjorde man överenskommelser om. Men förlåt, om vi stoppar där och så har jag en replik på det. Men hur kan man då ha en demokratisk omröstning som frångår de här 349? Eller hur många är det som sitter i riksdagen? Det är 349 ledamöter. Man gjorde en överenskommelse då om att det skulle vara 55 ledamöter på plats vid omröstningarna. Och det skulle ju ha en parlamentarisk representation. Och vad lutar man sig mot för lagrum då? Strider inte det mot grundlagen? Ja. Och jag kan säga så här att min uppgift är inte att diskutera den här överenskommelsen. Ja, det var en rak fråga. Ja, och då är mitt raka svar att min uppgift är inte att diskutera överhuvudtaget innehåll i politiska beslut och inte heller i överenskommelser, utan jag kan berätta att man gjorde de här överenskommelserna. Men om vi backar där så jag förstår vad du säger och jag respekterar det, men har du något tips till mig vem jag kan kontakta efter det här samtalet och fråga den frågan om det? Ja, du kan ju vända dig till partierna, de politiska partierna och höra hur man resonerade när man gjorde den här överenskommelsen. Men sen överhuvudtaget... Nej, alltså jag menar juridiskt sett hur riksdagen kan förhålla sig till grundlagen. Vem ansvarar för det? Ja, riksdagen utses av folket. Det är ju vi som röstar fram riksdagen. Och beslut som riksdagen fattar i kammaren, de kan inte KU är ju en del av riksdagens organisation. Det är en del av riksdagens 15 utskott. KU är ett av de utskotten. Och KU sysslar just med frågor kring grundlagar och så vidare. Och det har gjorts utvärderingar av riksdagens pandemiarbete. Ja, okej. Men då förstår jag. Det finns ingen, eftersom riksdagen är vald av oss så finns det ingen som kontrollerar deras, förutom jag då och du. Det är ju väljarna som utser, precis som du sa, du refererade till grundlagen. All makt i Sverige utgår från folket och all offentlig makt är folkets. Inte den privata. Men okej. Och de där orden då, beredning och beläggning, eller vad sa du det andra ordet var? Behandling. Ja. Då kan man säga så här att man kan säga behandling och man kan säga beredning. När en fråga kommer till riksdagen, en proposition eller motioner från riksdagsledamöterna själva, så måste de beredas eller behandlas. Man kan använda bägge orden. Okej, det betyder samma sak. Det behöver inte alltid vara så i alla sammanhang, men jag använder det att det är i princip samma sak. Okay. Men det kan ju vara andra saker när det är viktigt att man gör en åtskillnad. Om jag skulle vilja ställa en fråga om riksdagen ser Agenda 2030 som en klimatagenda, vad ska jag vända mig då? Ja, då är det till de politiska partierna. De politiska partierna. Som du, ja. Och om jag vill att någon ska förklara det här beslutet som vi diskuterade tidigare, vad det betydde och så, vad det innehöll. Och... Ja, då kan vi titta på det. Ska vi se här. Jag såg att det var finansutskottet som var beredande utskott.
Då ska vi se här. Ja, och finansutskottet beredde det här ärendet. Och man sa ju ja till, det var ju en proposition från regeringen, den sa man ja till i utskottet. Sen sa också hela kammaren ja till detta. Så vad du kan göra är ju, nu är det ju så att utskotten är inte valda. Och när du säger hela kammaren, då menar du de 22 som röstade ja? Ja, då menar jag de som röstade ja. Och det är väl den 4 oktober, då får vi ett nytt finansutskott med nya ledamöter i. Ja, men om jag då som medborgare tycker att någonting har gått fel i det här, kan jag överklaga eller skicka in en notis? Riksdagsbeslut, nej. Du kan alltid föra fram dina synpunkter på det här beslutet, att du tycker att det är på ett visst sätt, att du inte var nöjd med det här beslutet. Det kan man ju alltid göra. Man kan alltid höra av sig till politiker och säga just detta. Däremot kan man inte överklaga riksdagsbeslut. Överklaga beslut, det kan man ofta med förvaltningsärenden. Till exempel myndigheter som ger ett beslut till en enskild. Ofta kan ett sådant beslut överklagas, och då finns det en besvärsinrättelse där det står hur man ska gå tillväga och vilken tid man har på sig för ett överklagande. Riksdagsbeslut kan du inte överklaga, utan om man ska ändra ett riksdagsbeslut måste ett nytt riksdagsbeslut fattas. Så den enda som kan överklaga riksdagens beslut om Agenda 2030 och regeringens beslut är den här Gabriel Wikström som är samordnare för Agenda 2030 på Miljödepartementet? Nej, han kan inte överklaga ett riksdagsbeslut. Nej. Okay. Ett riksdagsbeslut kan bara ändras om riksdagen tar ett nytt beslut. Då kan man ändra. Men han säger det själv nämligen. Så. Att han ska se till att riksdagen och regeringen ska genomföra det här enligt planen. Och jag kan berätta hur det går till, och då är det så. Ska riksdagen ändra ett beslut behöver riksdagen fatta ett nytt beslut. Ja, men han säger väl så bara för att det ska visa som att vi verkligen tar den här agendan på allvar då. Nej, men för grejen är att jag skulle vilja påverka den här frågan, för jag tycker inte att den här Agenda 2030 är förenlig med svensk grundlag. Det är därför jag är intresserad av den här frågan. Så att, men då kan inte jag göra så mycket förutom att skicka ett mejl och säga att jag tycker det, eller? Ja, du kan höra av dig till politiker. Hur gör man det? Finansutskottet. Ja, nu på tisdag så väljs ledamöterna i utskottet. Då kan man gå in på riksdagens hemsida, riksdagen.se. Så går man upp i huvudet där det står utskotten och EU-nämnden. Och där ligger de 15 utskotten och EU-nämnden. Och då går man in på finansutskottet och ser vilka ledamöter som då kommer att få plats i det utskottet. Ja. Det var lite roligt där att beslutet togs på grund av pandemin. För att World Economic Forum och den här Agenda 2030, ett av deras huvudmål är att hela jordens befolkning ska vaccineras. Så, men ja, okej. Men ja, då går det inte att få mer information av det. Jag ringde han Gabriel Wikström, men han ville inte prata med mig. Ja, nej, men jag får väl vänta då tills de är, vad sa du, utvalda, utnämnda eller utsedda. Valda. Fast jag skulle ju i och för sig vilja prata med dem som röstade ja också. Och då kan du titta vilka som var på plats. Kan du titta i omröstningsbeslutet och se. Precis. Och sen kan du vända dig till de ledamöterna. Det kan man alltid göra. Säkert sitter en del i riksdagen fortfarande. Och då kan man titta på dem och kontakta de ledamöterna.
Och en annan fråga om riksdagens arbete. Finns det riksdagsledamöter som har hört av sig och vill att valhemligheten ska gälla även i riksdagsomröstningar? Jag förstår inte riktigt frågan. Det är ju så att voteringar i riksdagen är öppna, såvida det inte är en votering om att man ska utse personer och någon yrkar att det ska genomföras med slutna sedlar. Så säger lagen och regelverket att vi har öppna omröstningar i riksdagens kammare. Ja, och då frågar jag om det är någon som har tagit upp den frågan att valhemligheten ska beaktas även i riksdagsomröstningarna, i de öppna riksdagsomröstningarna. Ja, och då kan inte jag... För det är en sån fråga som någon enskild eller skulle kanske tycka, och det har jag ingen information om det skulle vara på det sättet. Nej, men då är det ingen som har skrivit det. Jag tror att det är ganska stor konsensus om att det ska vara öppna omröstningar. Det är ett sätt att granska makten och beslut som tas i riksdagen. Mm. Nej, jag bara tänkte, eftersom det för oss medborgare är en del av valsäkerheten att det ska vara så hemligt, att ingen ska veta vad någon annan har röstat på. Ja, så är det ju när vi går till val. När vi går till vallokaler, då är ju de valen hemliga. Då ska ingen kunna få reda på. Men vi utser våra representanter och då ska man kunna granska, det är det som är tanken, då ska man kunna granska hur våra representanter då har agerat. Så att du till exempel när du ringer här ska kunna se hur ledamöter har röstat. Ja, men då skulle det kanske snarare vara tvärtom, att man la ner valhemligheten för oss medborgare istället. Det skulle nog vara mer rättssäkert kanske. Frågan var felställd av mig. Ja, men tack så jättemycket för informationen. Nu får jag fortsätta gräva vidare. Tack så mycket. Hej då. Ha en bra dag. Hej. Du med. Hej. Tack. Riksdagsinformation. Cecilia Doyle. Hej, Martin Stensö, jag ringde precis. Hej. Jag försöker hitta nu det där omröstningsbeslutet. Ja. Men jag förstår inte riktigt var jag ska leta någonstans. Då gör du så. Om du går in på riksdagens startsida. När du kommer in på startsidan... En sekund bara, så öppnar jag den. Ja, du kan koppla upp dig samtidigt. Ja, nu trycker jag på start där. Och då klickar du på beslut i mitten. Hitta beslut bland dokument och lagar. Debatter och beslut, är det den? Nej. Där, längre ner. Ja, det är en liten klubba framför. Där går du in. Sen skriver du agenda. 2030. 2030 i sökrutan och trycker på sök. Då lägger sig det här beslutet faktiskt över. Så klickar du på den blåa rubriken Agenda 2030. Sveriges genomförande av Agenda 2030 har jag. Just det. Och sen så går du ner på den sidan till nummer 4. Ser du det längst ner? Där, ja. Och då öppnar du upp den nedåtgående pilen som finns där. Och då ser du hur omröstningen utföll i de här 2 momenten. Okej, och vilket är det jag är intresserad av? Protokoll eller riksdagsskrivelser? Ja, alltså det är ju så att du är intresserad hur partierna röstade och ser det omröstning i sakfrågan. Då ser du hur partierna har röstat. Och då om jag vill se Socialdemokraterna där och vilka som röstade ja. Ja, då ser du 16 ja, 0 nej. Moderaterna 0 ja och 11 nej. Sen ser du Kristdemokraterna 3 ja. MP 3 ja. Ja, jo, precis. Så där kan du se. Just det. Och vill du titta då hur ledamöterna har röstat, då kan man visa ledamöternas röster som ligger under den här tabellen. Där, ja men perfekt. Ja, då har du hur de enskilda och partierna. Ja, tack så jättemycket.
Ja, toppen, vad bra. Hej. Tack, hej. Jag ringer de 22 riksdagsledamöterna som röstat ja till Agenda 2030. Du får nu 3 val. Söker du information om riksdagen och EU, tryck 1. Vill du ansöka om pressackreditering, tryck 2. Vill du nå partier och ledamöter i riksdagen, tryck 3 eller vänta kvar så kopplas du till växeln. Välkommen till riksdagen, det är växeln. Hej, jag söker en Abraham Halef. Abraham? Halef, H-A-L-E-F. Han är tillgänglig som ersättare men han är inte inne i riksdagen nu. Okej. Då Johanna Haraldsson. Jag ringer där, varsågod. Tack. Ja, det är Hanna. Ja, hej, Martin Stensö heter jag. Vad heter du, Martin? Stensö. Ja. Jag har en fråga om den här omröstningen december förra året om Agenda 2030. Oj. Du röstade ja där. Va? Du röstade ja till den. Ja, jag får nog kolla upp det innan jag kan prata med dig om den. Jag kan inte bland alla beslut som jag fattat sålla ut just den omröstningen. Men du vet vad Agenda 2030 är för någonting, eller? Ja, absolut. Men är den förenlig med grundlagen? Det beror på hur du ser det. Jag tänker att vi kan ha den diskussionen när jag har tittat lite på vad det var för beslut vi fattade just då. Ja, okej. Ska jag ringa tillbaka senare? Du får gärna ringa tillbaka om några dagar. Om några dagar? Ja, Okej. det är bra. Tack. Hej. Ha det gott. Hej. Växeln... vem sökte du? Ja, vänta, nu ska vi se vad hon hette här. Hon hette Caroline Helmersson Olsson. Ja. Hej, jag heter Martin Stensö. Jag har en fråga om Agenda 2030 och det beslut som togs i riksdagen i december förra året. Du kan ringa mig på 0735 30 95 07. 0735 30 95 07. Tack och hej. Välkommen till riksdagen, det är växeln. Hej, jag söker Anna Johansson. Ja, hon har avgått. Okej. Då söker jag Anneli Karlsson. Har avgått. Rickard Larsson. Har avgått. Therese Lindberg. Therese Lindberg, varsågod. Tack. Välkommen till riksdagen, det är växeln här. Hej, jag söker Petter Löfberg. Petter Löfberg. Jag kopplar. Varsågod. Riksdagens växel. Ja, hej, jag söker Kristina Nilsson. Jag ringer där, varsågod. Tack. Hej, du har ringt till Kristina Nilsson. Jag kan tyvärr inte svara just nu, men skicka gärna ett... Välkommen till riksdagen. Hej, jag söker Pia Nilsson. Det är ingen som svarar. Jag har ringt 15 nummer nu. Hon har avgått, så hon är inte kvar. Okej. Då söker jag Asade Rojan Gustafsson. Kommer till Asade Rojan. Jag kan inte svara just nu. Antingen lämna ett meddelande eller skicka ett sms så återkommer jag. Tack. Välkommen till riksdagen, det är växeln. Hej, jag söker Joakim Sandell. Joakim Sandell. Då kopplar jag där, varsågod. Tack. Hej, när jag kommer till Joakim Sandell. Jag kan inte svara på tillfället, så lämna namn och nummer så återkommer jag så fort. Välkommen till riksdagen, det är växeln. Ja, hej, jag försöker få tag på några hos er här. Men är det så att alla är upptagna klockan 11 med någon omröstning eller något? Är det därför ingen svarar, tror du? Ska vi se. Men då provar vi med Tuve Skånberg. Ja, då provar vi... Tack. Andra möten kan de Det är Tuve Skånberg. Ja, men hej, Martin Stensö heter jag. Nej, precis. Ja. Jag håller på att försöka läsa mig in på
på Agenda 2030 och det här... Tyvärr, jag kan inte hjälpa dig med det. För att... Okej. Vadå? Varför inte då? Ja, det var ju märkligt. Välkommen till riksdagen. Ja, hej. Jag håller på och försöker få tag på någon som var med i en omröstning i december förra året. Aha. Och nu fick jag tag på en från Kristdemokraterna, Tuve Skånberg. Och sen så sa jag ungefär som till dig att jag var intresserad av det beslutet. Och då sa han tyvärr jag kan inte hjälpa dig och så la han på. Gör jag något fel då? Eller? Nej, jag vet inte varför han la på. Nej. Men då provar vi med nästa då. Inge Stålgren. Ja. Och han är tidigare ledamot så han finns inte kvar. Okej. Pernilla Stålhammar. Och hon är inte heller kvar, hon är tillgänglig ersättare. Och Gunilla Svantorp. Ska se. Ja, hon provar med här. Varsågod. Tack. Hej, du har kommit till Gunilla Svantorp. Jag kan tyvärr inte svara just nu, men tala gärna in ett meddelande. Eller hellre kan du skicka ett sms till mig så ringer jag upp. Riksdagens växel. Hej, jag söker Åsa Westlund. Tror jag lite. Inget svar hos Åsa Westlund. Nej. Då ska vi se här. Då kan vi ta Alexandra Völker. Eller Fölker, jag vet inte. Enkel V i alla fall. Jag ringer där, varsågod. Tack. Välkommen. Anknytning 641 60 svarar inte. Växeln, du söker Alexandra Fölker. Men Det blir inget svar. Vill att jag provar på hennes mobil? ja, det kan du göra. Varsågod. Tack. Alexandra? Hej, Martin Stensson heter jag. Ja, hej. Jo, jag har en fråga om Agenda 2030 och den här omröstningen som var i december. Okej, ja tyvärr. Förlåt, jag trodde det var ett annat samtal som jag väntar på. Jag ska precis skaffa ett barn här. Så jag kommer inte kunna ta ditt samtal precis just nu. Utan vi får höra sig nästa vecka om du har frågat om Agenda 2030 och om det var december. Jag var dessutom föräldraledig då, ska jag säga. Du har ju röstat ja. Men på voteringen, jag var inte närvarande i december. Jag var föräldraledig i december. Så att jag kan inte svara på... Jag har inte voterat om någonting i december förra året. Ja, så det står här ja. Sakfråga. Alexandra Fölker. Ja, men om det var i december 2021 så var jag föräldraledig. Jag var föräldraledig fram till februari 2022. Kammaren biföll utskottets förslag. Riksdagen ställer sig bakom det som utskottet anför om att regeringen ska redovisa arbetet med Sveriges genomförande av Agenda 2030. 2021:249. Är det inte december det? Ja, det vet jag inte. 249, det är ju ärendenumret. Det är ju inte när det är. Torsdagen den 17 september, jo. Du stod med där på ja. 17 december 2021. Ja, vänta, förlåt. Ja, det är fortfarande jättekonstigt. Jag var verkligen föräldraledig då. Det kan du kolla upp. Jag var föräldraledig maj 2021 till februari 2022. Riksdagens 2020/21 står det. Ja, då kan det ha varit en votering i december 2020 i sådana fall. Men det är lite svårt att säga. Jag vet inte riktigt vilket ärende det är. Jag kan ta det på minuter. Men jag som sagt, Nej, jag har bara en fråga om hur det går ihop med grundlagen att rösta igenom Agenda 2030. Men vi kan ta det när du har tid i nästa vecka. Det kan vi absolut göra. Det låter bra. Tack. Hej. Hej. Välkommen till riksdagen, det är växeln. Hej, jag söker Carina Ödebrink. Carina Ödebrink, tror jag lite. Välkommen till riksdagen. Hej, jag söker Anders Östberg. Ögonblick. Tack. Han har avgått. Okej. Har han gjort. Då ska vi se här. Laila Ali Elmi. Hon hänvisar till sekreterare. Vill du att jag kopplar dit?
Nej, det är väl henne jag vill prata med. Det är om ett beslut som hon har röstat ja till. Vi har inte några telefonnummer till henne utan bara en e-postadress. Ja, okej. Men då tar vi Janine Alm Eriksson då. Är det verkligen korrekt att att en medborgare inte ska kunna ringa till ett riksdagsledamöte, eller? Ja. Man behöver inte ha ett telefonnummer. Nej, det behöver man inte. Hon hänvisar också till sekreterare. Okej. Acko Ankarberg Johansson. Jag provar, varsågod. Tack. Hej, det här är Acko Ankarberg Johansson, kristdemokrat, riksdagsledamot. Välkommen till riksdagen, det är växeln. Hej, jag söker Hans Eklind. Ringer där, varsågod. Tack. Hej, du har kommit till Hans Eklind, Kristdemokraterna. Var god och lämna ett meddelande efter tonen som följer. Välkommen till riksdagen. Hej, nu ska inte jag störa er mer. Det här är mitt sista samtal. Jag försöker att nå Abraham Halef en sista gång och sen så ska jag inte ringa mer. Det där ska vi se. Inte idag i alla fall. Nej, okej. Ska vi se vad det står på honom. Han har avgått. Ja, han hade avgått, ja. Just det. Men då har jag försökt att nå alla och en la på luren och två vill inte svara. Okej. Tack så mycket. Ja, tack, hej. Hej. Jag tar det igen. 22 personer som inte går att få tag på eller som inte vill svara på frågor har beslutat att Sverige ska införa ett helt nytt samhällssystem som innefattar allt. Är det demokratiskt? Tack för att ni tittade. Stötta kanalen Swish 0735 30 95 07 eller paypal.me/Martin Stensson.